Så ja, jag är redan skraj. Det är precis börjat där liksom. Jag tror att det är lugnt. Åh, Doodly. Vart är han? Åh! Han stod där, fy fan. The fuck? Han bara stod där, shit. Ja. Han låter ju... Ja. Jag tror jag vet. Jag ska... Åh, mitt hjärta slår som en fitta. Åh, gud. Fy fan. Bull. Vart fan är jag då? Spring. Kom igen. Åh gud. Han är bakom mig. Alex, jag klarar inte av det här. Jag klarar inte av det här. Jag förstår, man.